Star Joakim Lövgren och två hästar inom V86. Jonas Oskarsson har koll på Melissa Montoya, nummer 5 i V86-3. Vad säger du där? Ja, var lite sämre senast. Galopperade till slut. Men vi tror att det var banan den gången som störde henne. Så ja, det förväntas en bra prestation igen. Ändring i utrustningen som är värd att tänka på? Ja, det blir så god runt om idag. V86 avdelning 7, 8 Croquette Rose. Vart har vi henne? Mycket bra för dagen, tror jag. Mycket bra? Ja, jag tycker det. Vad får du att säga så? Nej, hon gör bra prestationer hela tiden. Man kanske inte ser det, men det gör hon verkligen. Och hade vi fått behålla vår position i dörren sist, hon går bäst därifrån och från ledningen, så hade hon nog till och med kunnat vinna sist. Så vunnit sist. Så ja. Toppform och bäst i den främre träffen. Det känns som det blir offensivt idag. Ja, det blir det. Hon, som sagt, hon går bäst från i främre träffen, dödens är ledningen. Så hon vann på 11 blankt från dödens i somras på Jägers. Så det känns som hon är redo att göra en liknande prestation i alla fall. Hur blir det balansmässigt på henne? Tanken är bara att fota runt om och så jänka man. Lycka till! Tack!